Nu ska vi prata om Edward Snowden, den amerikanska visselblåsaren som lever i exil i Ryssland sedan han läckte lite hemliga amerikanska dokument till tidningar för ett par år sedan. Och det var inte lite heller, det var ganska mycket. Och han lever förstås under hemlig adress och det är en enorm säkerhet kring honom. Och det är väldigt få som träffar honom, men en som har gjort det, det är DNs Lena Sundström som nu gästar. Hej Lena. Hej, hej. Det där kan inte ha varit lätt att få till ett sånt där möte. Nej, det har tagit sin tid kan man väl säga. Hur lång tid? Lång tid. Det har varit många, många steg. Man kan säga när det började gå in i andra fasen var väl i januari i år och sen har det varit pågående. Men det har ju varit osäkert än i det, längst in i det sista. Ja. Även när vi var i Moskva och så, när vi satt och väntade på den första mötets platsen där någon skulle komma och hämta upp oss och vi sen skulle bli tagna vidare. Så visste ni inte riktigt om det skulle komma till? Så visste vi inte riktigt. Nej, vi satt där på ett ställe och det kryllade av ryska militärer överallt och det var väldigt konstigt. Det var som att hamna i en Roy Andersson-film och man blir också lätt paranoid. Man tycker man ser människor som ser suspekta ut eller... För att inte tala om vad han måste ha blivit paranoid. Vad var det för snubbe? Hur betedde han sig? Jag ska säga, jag var ju där då tillsammans med Lotta Herdelin, fotograf från DN. Och hela den här nervositeten som har varit inför, vi har gått och kallat honom Robert och sagt att vi ska åka till Paris under flera månader. Ja, för att och ingen så där. Här heller för att ska ingen, veta. Nej, precis. Och bara haft krypterade konversationer med mellankontakter och sådär. Men sen när han väl, han öppnade ju dörren själv och sen när man var där, vi var ju där i 5 timmar med honom. Mm. Och det är ju väldigt, väldigt speciellt just utifrån att han har ju blivit en ikon. Och som ikon också ett ansikte som gör länkintervjuer ibland, som dyker upp på storbildsskärmar över hela världen och pratar på prisutdelningar eller konferenser eller så som vi har sett honom då från den här dokumentären Citizen Four. Men sen när man väl träffas så är det ju ändå bara... Väldigt spännande såklart. Han har en väldigt speciell bakgrund. Han har ju både varit inom specialstyrkorna, han har jobbat inom CIA, han har jobbat inom NSA och för NSA. Så han har en väldigt insyn i en rad områden. Så det blev mycket prat om säkerhetspolitik, kriget mot terrorn, presidentvalet såklart. Om man ska rösta. Och... Så gjorde han en Twitter-debut här. För några veckor sedan. Så att det blev mycket prat också om det som är idag. Var han glad att få träffa någon? Ja, alltså han snacka, var väldigt, det ska jag väl säga, var det som var det mest det intrycket som man fick direkt, att han var väldigt glad och verkade må väldigt bra. Han pratar ju också om det, vilket jag tycker är väldigt intressant, att exil som har varit ett väldigt populärt sätt att hantera dissidenter i olika länder, såklart inte bara i USA, utan länder som Turkiet eller Eritrea eller Egypten och så vidare, fungerar inte riktigt längre eftersom internet har påverkat det här väldigt mycket och tekniken såklart. Så att han upplever att han på det sättet har mycket mer inflytande idag och att han också är en sån person som alltid, även när han levde på Hawaii, så levde han ju som en inomhuskatt. Alltså han lever väldigt mycket inomhus, han lever sitt liv på... genom nätet, på datorn och så. Är det sant att han lever... Alltså, han hans lever vardag är amerikanska tider? Amerikansk tid, ja. Fortfarande det är det väl. Alltså. Ja, det är väldigt mycket så fortfarande. Han träffade ju oss på Moskvatid, men annars är det väldigt mycket amerikansk tid. Svårt att bedöma om det är bra eller dåligt faktiskt. Men det låter som att han trivs i Moskva. Nej, han vill ju hem såklart. Och nu såg vi också här hur Europa... Men är det Europa... rimligt, tror han själv? Alltså EU-parlamentet röstade ju en majoritet för här den 29 oktober nu för att man ska ge medlemsländerna ska ge Snowden asyl och att man också ska erkänna honom som visselblåsare som har försvarat de mänskliga rättigheterna. Det här är ett väldigt kraftigt ställningstagande. Men nu får vi se om politikerna kan leva upp till det, de olika länderna. För det är klart att det finns strategiska intressen och samarbeten med USA, både kända och okänt. Ja, verkligen. Men du, vad gav intervjun då? Lärde du någonting om honom? Ja, väldigt mycket. Och det är väl det som är speciellt. Alltså, googlar man till exempel på Edward Snowden och bilder så får man en ganska bra bild av hur väldigt få som har träffat honom och hur lite av den här typen av intervjuer som har gjorts. Och det är ju det att
både jag och Lotta ville på något sätt komma förbi den här ikonbilden och mer vem är människan och så. Mm. Så att absolut. Vi pratade om säkerhetspolitik och relationer och gamla flickvänner. Och när kan man läsa om det här idén då, Lena? Det blir 16 sidor. Det blir långläsning i helgen i morgon. Men det släpps idag på eftermiddagen redan på nätet. Kommer också komma ut en version på engelska. Mm. Mm. Vilken intervju. Ja. Mm. Fick du skicka till honom och han godkände sig? Han har godkänt. Han har gått genom många led. Jag förstår det. Ja. Tack snälla, intressant, Lena. Är det? Mm.